Vi ska ha en trekamp med mamma och pappa. En basket, bästa efterrätten och vem som är snabbast för ställkamera. Akta dig nu, akta dig, akta dig. Man kan kalla mig för Manuel LeBron. Kärle, jag tror du har kört helt fel taktik. Helt fel taktik. Ser jag ju på honom att, alltså då blir han lite nervös. Bara att, alltså ta mig ner så fort som möjligt. Om jag så ska liksom hiva mig ner hela vägen. Idag ska vi ut till Machmeja. Peppen är total. Vi är framme! Vi är framme! Yeah! Alltså kolla det här vattnet. Den här resan har varit wow.